06.30. Jag är på väg till Klövsjö. Vi spelar golf. Möter upp Anna, möter upp hennes lillebror Nils. Och vi ska spela Klövsjö Nöds golfklubb. Platsen där många, många, många videos spelas in på. Så det ska bli kul här. Det är en rolig golfbana. Jag hörde jättefina saker om den i år. Så att, vi drar. Eko, Klövsjö Hemdalens golfklubb, med standard Klövsjö Hemdalens golfklubb, sommarväder, typ 10-12 grader, lite regn i luften, lite disigt, så det ska vara. Är du redo Nils? Jajamän. Folk känner inte igen dig, bara så du vet, de känner igen mig och Anna. Du är numera rikskändis, vi ska inte putta ens en gång. Bra. Jag spelade här senast. Ja, du spelade igår. Jag spelade här på position 18. Oj. Go! Den är där. Han har handicap 10,5 nu, så hon går uppåt. Jag spelar idag på plus 1,5. Och Nils spelar på 22,3. Jag tror Nils är favoriten, men Nils är på väg ner. Hade du 40 poäng igår? Ja, Anna, nu visar var skåpet ska stå. Ja, nej det var. Du är nog bästa golfaren i familjen så länge. Bra, kul för dig. Vi spelar med glass. Och jag ligger i sig till efter första, men det är 17 hål kvar. Men banan är fin. Vädret regnar inte. Och som sagt, ni har nog sett många videos från de här ställena. Det här hålet har jag spelat in väldigt många på. Så här är du att spela med Anna. Jag var nöjd med min som ligger där borta. Anna var tvungen att lägga den dubbelt så nära. Ja. Satan. Hål 4. Och så har vi klöschö långt bort idag. Långt och rakt bara. In. Ja. Den blir jättebra. Okej, vad hämtade på det här hålet igår? Ja, den låg ju... Ja. Nu är det betydligt bättre läge igen. Okej, frågan är om man ska göra en sån här. Hade det inte varit tävling där? Då vet jag att du hade tagit upp den och så lagt den uppe på green. Men nu är det glasstävling. Nej. Oh då. Nej. Nej. Ja, det är bra därifrån. Den är på green. Den är på green. Så kommer Jeko ha många signaturhål, men jag tror att det här är min favorit. Hål nummer 5. Upp med vattnet. För femman har utslaget där borta. Vågar du slå driver? Kan du nå upp på 2? Men du måste slå typ en perfekt drive. Jag slår ut med järnsex oftast för att sätta bollen i spel. Fram med den, upp med den, ta ett par och gå vidare. Men vackert är det. Lite typ ett signaturhår skulle jag säga. Men de har många sådana här. Ja, Anna. Uh-oh. Vad är golfbana på Klövsjömålen? Göra löstäckta. Vänta, en gång till Nils. Göra löstäckta. Jag har lärt mig, men jag förstår om inte du förstår. Jag har lärt mig. Håratte på Klövsjövendalens golfklubb. Är han ma? Okej, Max. Långt och mitt i bara. Oh yes. Lite vänster, men den var jättebra. Ja. Vloggandet du måste lära dig är att man måste beskriva hålet för dem som tittar så de vet vad de... Så vad har vi för hål framför oss? Hål 8. Ja. Du får säga mer än att det... Långt par 4 hål. Andra träffen ut idag. Det var smällarna. Okej, Nils, hårs ligger den ball nu? I bunken. Ja, men det var ett fantastiskt fint slag. Ja. Lite kort, men... På
Bunkerslag är inga problem för det heller. Blir han rätt? Oh yes. Bra slag, Max. Okej, Max, vad kan du för ord på crushermaul förutom järalövstäckta? Jag tror inte jag kan något. Jo då. I henna. Det är henna. Henna, nej. En henna. En henna. Hon. Ja. En hen, han. En hen och en henna. Vad kan jag göra? Jag kan... Du kan upp på botten. Ja, upp på botten. På övervåningen, upp på botten. Jag kan ju inte, jag kan härma dig. Men det låter inte riktigt lika naturligt som när du säger det. Nej, men vi jobbar på det. Ja. Eller hur? Så med hållningen så har ett videos ifrån. Och en åtta här, så jättemånga videos ifrån. T-boxen är suverän för att spela in drive-videos. Fairway. Bra för det här. Ginområdet bra för det här. Jag anar inte hur många videos som är härifrån faktiskt. Ni ja. Kommer ihåg en fegis. Det går där framme. Nej! Anna leder efter 9. Gör det? Ja, det gör du. Max är nog inte plushandikappad när den här ronden är slut. Men han kämpar på. Han kan gå vast. Sista 9, tänker jag. Och på tal om hål, vi har spelat in mycket videos. Här är ytterligare ett sånt hål på hål nummer 10. Då är den här teeboxen där borta. Mm. Och fairway. Ja. Vad är du för putter? Du tog min nya. Jag skulle få den där. Vad för fyra dig? Så här har den sett ut på varje hål. Min är lite närmare än innan. Är det min? Ja, det är det. En grej, närmare spin, men vad tävlar vi om, Anna? Nu tävlar vi om... Alltså, vet du. Ska vi tävla med en glass till då? Idag? Ja, en dagens glass. Dagens glass. För ja. Vi får runda nu på morgondagens glass. Ja. Där är du, va? Oh, yes. Ja, den är fin. Det ser lite som en skänkare. Go! Kanske! Anna kanske vann möjligheten att få köpa en glass till mig och Nils. För det var det, det var det du menade, va? Lägst handicap. Näst lägst handicap. Högst handicap. Men det är ändå bra för... Ja, det är ändå precis rimligt. Alltså att alla tre har birdieputter däremot, det är stabilt. Jag ska ha två av den största glasen. Jag fick inte ta den dyraste. Men de hör ju ofta ihop, Anna. Ja, vad har du på? Det är den här i skogen. Ja, det är ingen snack om vem det är, Nils. Så hål 15 är banans svåraste hål. Par 5. Upp för typ hela vägen dit upp. En bra golfhål, men ett tufft golfhål. Och Anna är mitt i fairway som vanligt. Och dessutom fick Nils ett härligt KVG-läge. Ja, bra därifrån. Det här är det svåraste av allt på det här hålet. Vi har en platågrin där framme. Tre platåer. Hamnar du på fel så är du körd. Och det är typ en höjdskillnad på i runda slängar 200 meter. Typ. Eller 20. Det är bra. Jag har ingen aning om det här rätt eller inte. Den här kan bli för lång, den kan bli för kort, den kan bli perfekt. Ja, jag skriker. Ja. Om den går för långt. Om den går i eller för långt. Den är lite snö. Bra miss. Håll 16, 17, 18, 18 kvar. Dogla i höger, dogla i vänster, dogla i höger. Drive skulle det kunna vara, men Nils kör drive, jag kör. Syn Nilsson! Oh yes. Han är jättebra. Det här var typ perfekt. Hur bra som helst.
Där ska man ligga på hål 16 på Klövsjö. De där är typ perfekta. Det ska alltid vara värst. Hur många klubbor går du ner? Går ner en sticka. Ja. Men det är för att du måste flyga hela vägen bort för det är ju så. Ja, det är riktigt. Nej, den blir kort. Kom igen. Men på green är du. Vilket golfslag. Sitt. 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 Bra tips om klubbarna. Duktig kär. Hela vägen. Go, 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 go. Suverän. Mycket bra. Svettigt par. Hål 17 sponsrat av ICA Klövsjö. Man ser den inte, men en jättefin pil här vart man ska. Den är lite... Så man går där då är det över skogen. Två optikare så är du framme den vägen. Men det löser ni nu. Gör Alf stolt. När han har riktat in er och allt. Den kommer vara okej. Okay. En hård match som man pratar i varandras baksvingar. Ja, men... Anything goes. Ja, ja. Jag vet, ni är inte så känsliga ni. Jag måste vara med. Japp. Bra kast. Okej, tar du pilens? Nej, lite högre än pilen. För okay. Man kan slå både en fade och en drå. De blir bra båda två. Men högre än pilen och så drar man den lite grann. Då kan man nästan slå upp den här på grin. Mm. 347, det innebär ju om jag lyckas att jag slår driven 347 meter. Oh, flyg då. Flyg. Det där var inte du. Jag hörde ingen träträff. Nej. Det är nog riktigt bra. Ja. Kul att spela golf med er. Mitt i hela tiden, långt och rakt. Du ligger här hos mig. Jag har alltså 347 var och jag har 60, 59 kvar. Sa jag att det gick och slå en drive långt. Men det finns också att säga att det är nu det avgörs på den här delen av spelet. Det är inte så långt. Nej, du såg ju mitt nyss. Mm. Det var ju briljant. Den behöver flyga mer. Oj då! Du förvaltade inte det utslaget. Nej, riktigt så. Ja, nu är 100 gånger bättre än min. Ja. Bunkern som inte är i spel sattes väldigt mycket i spel. Ja, ja. Ja, men den är ju så bra. Den var vass. Den var grymt bra. Den får kämpa. Jag markerade min här. Den här typ. Men den skulle inte bli för kort. Den är klar. Men det där är en bra putt. Den där var i hela vägen. Ja, okej, vi har precis konstaterat att det här är ingen bra idé. På hål 18 på Klövsjö. Men det är roligt. Har man en järnfemma rakt fram? Inte idag. Nej. Du slår i den glogen där uppe. Ja. Då kan det svänga både höger och vänster utan. Den glogen här. Nej. Nej, den litar du inte på. Men jag tror bunkern tar den. Mitt i fairway, precis. Exakt som jag tänkte med. Det är lite för att slå järnfemman annars. Men om du slår driven i den riktningen där ut över den. Den där 50-tallen på höger sida, då kan den bli riktigt giftig. Typ så. Ja, typ så. Sväng några. Ja, mitt i. Den hade potentialen då.
Jättebra. Det slår de fint efter tiden. Ja. Oj! Lång du också. Nej. Jag lyckades eller? Ja, du kom nu. Ja. Jag kan ha minst att du slog på kameran det sista. Men jag och Nils kämpade oss i en högre score än vad vi kanske borde haft. På ett relativt enkelt mål, men så gör man det svårare än vad det är. Det får skylla sig själv. Men det var Kovineko. Fortfarande rolig golfbana, fortfarande väldigt utmanande golfbana. Jag fick storstryk idag, men alltid kul att spela golf. Det var kul att komma tillbaka där man har redan väldigt mycket tid en gång i tiden. Och banan är i fint skick, vilket är kul att se. Spelet lämnar lite leverera, men bra då. Nu är det glass, Nils. Jajamän. Nu är det glassarna. Nej.